Det är ett nytt år och det är årets första match som väntar på bortaplan när vi möter Uppsala, Adam Rönnqvist. Det var några år sedan du spelade där sist, va? Det var några år sedan jag spelade där. Ja, men det blir kul. Det är alltid kul att spela i Fyrishov. De brukar ha bra publik. Det kan bli lite hetsk stämning ibland, så hoppas det kommer mycket folk och det blir en bra match. Vad kan du säga om Uppsala som motståndare i år då? Jag har faktiskt inte sett dem alls. Nej, men de är bra. De har ett bra svenskt lag. Och så nu försvann en amerikan, men de har två stabila amerikaner. Så bra svensk stomme framför allt. Och vi måste vara fokuserade när vi spelar. Inte släppa några enkla. Och vi måste vara redo att ta fighten bara. Och spela vårt spel. Så. Hur är formen i BC Luleå just nu? Vi avslutade ju 2022 med en seger där. Förra matchen kändes jättebra mot Södertälje. Vi spelade bra, vi spelade aggressivt, vi spelade, hade fokus hela matchen, ja, förutom kanske sista 4 minuterna eller vad det var. Så nu har vi haft ett litet break på 10 dagar, så det är kul att komma tillbaka och spela matchen. Någon särskild spelare i Uppsala vi ska hålla koll på? Deras amerikanska point guard Shepard och Niklas Larsson. Vad måste man göra bra mot dem? Framförallt var redo. Niklas kan skjuta så fort han kommer in över halvplan, och Shepard är en liten lurig rackare, så vi måste bara vara fokuserade på honom. Tack.